Hej! Idag ska vi göra en riktig familjefavorit, nämligen pannkakor. Och vi använder oss av Muurikkas plätthäll. Jag har ju förberett pannkaksmet och hällt upp på flaska. Och det är ett riktigt bra tips när man ska ut på picknick. Gör man pannkaksmeten hemma och så tar man med sig det i en flaska. Och pannkakor är ju jättebra att ta med sig när man är på utflykt eller i skogen. Och då kan man ju ta med sig den här laggen och köra över öppen eld. Ja, vad fina de blev. Vi tänkte toppa pannkakorna med grädde och bär. Jag tycker inte det behövs mer på pannkakor. De är ju så fantastiskt goda i sig. Nu är pannkakorna klara. Ut och ät med nu.